Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi öppna inget mindre än Kiehl's adventskalender. Och Kiehl är ju ett hudvårdsmärke som är enormt populärt och som jag tycker genuint väldigt mycket om på många sätt. Och de brukar ha supersöta kalendrar. De är ganska dyra och det är ganska mycket små produkter. Med det sagt så är det absolut ingen katastrof. Vill man se, alltså vill man verkligen testa Kiehl's så är det här ett bra alternativ. Och det kan jag säga redan nu. Den är enormt vacker i år, det här är ju sliven. Men kolla artworket, ja, där i baksidan vad det är i, men den är så fin. Och på insidan då, är den ju lika fin? Alltså wow, kolla nu. Wow. Den är jättefin i år, så nu ska vi alltså öppna Kiehl's adventskalender. Men då börjar vi hörni och öppnar Kiehl's adventskalender då. Och i lucka nummer ett så är det Midnight Recovery Omega Rich Cloud Cream. Det här är från deras Midnight Recovery-serie. Det är en trevlig serie tycker jag. Den är lite rikare men inte dunderfet. Jag inser nu att jag sitter med telefonen i fickan, var inte så bekvämt. Nej men det är en väldigt trevlig, det är en ganska rik serie som sagt utan att vara dunderfet. Så jag tycker att den passar fler människor. Och jag tror att de har, jag vet inte vilka produkter som är nya i den här. Jag har testat några enstaka produkter bara. Jag tror att de har utvecklat den här serien lite grann de senaste åren. That's nice, låt oss se vad lucka nummer två är. Lite svårt, när det händer så mycket så är det svårt att scanna efter nummer. Trean har vi hittat här, den är röd. Ser ni någonting alls ens? Här har vi lucka nummer två. Åh, bebis. I bebis lucka nummer två så är det, vilket långt, oj, jag andades ut för hårt. Så är det en väldigt lång namn, det är Powerful Strength, Line Reducing, Dark Circle Diminishing, Vitamin C, Eye Serum with Trip Peptide and Hyaluronic Acid. Och det här är alltså deras serum för underögonen, så man har det alltså underkräm. Jag är inte så big fan tyvärr utav vitamin C-produkterna från Kiehl's. Och det vet ni också kanske om ni har hängt här ett tag, så att min hud gillar inte vitamin C så jättemycket punkt. Det är väldigt få vitamin C-produkter och framförallt märken som funkar för mig. Så jag är inte så chockad över det. 3 ml är också hela litet. Jag vet att det är en ögonprodukt. Man behöver så lite, men 3 ml känns liksom som ett lite skämt. Om jag ska vara ärlig. Lucka nummer 3. Den har vi här då. Det här är Centella Water Cream. Det här är Kiehl's Calendula, heter den visst, inte Centella. Calendula Serum Infused Water Cream. Det här är en produkt som jag tycker själv lämpas lite bättre till en oljig hudtyp. Och det är alltså en lättare gelkräm. Som ser ut så här, jag vet inte om ni ser. Men det är som en lättare gelkräm i alla fall. Härligt med fukt och så. Och jag tror också att den är lite så här lugnande och du vet, sebumreglerande. Men jag kan inte ta gift på det. Tonen i det här tycker jag är jättehärligt i den här serien. Men krämen är liksom inte tillräckligt för mig, varken på vintern eller sommaren. Men kul liten produkt och den är 7 ml. Ganska litet ändå. Lucka nummer 4. What do I say about Midnight Recovery Concentrate? Och det här är den produkten ifrån serien Midnight Recovery då, som jag verkligen, verkligen älskar. Och det här är då från samma serie och serumet eller koncentratet här är otroligt trevligt. Det är lite som en hybrid mellan serum och en olja kan man säga. Det är ett väldigt flötigt, det är ett väldigt flötigt serum liksom. Väldigt, väldigt härlig. Tycker mycket om. Väldigt trevlig. I like. I really like. Inte jättestor dock. 3 mil eller? 4 mil till och med. Så det är ju inga fullstorlekar vi pratar direkt när vi pratar Kiehl's adventskalender. Och det har ju inte ändrats på många år. Men med tanke på att de fortsätter att släppa kalendrar så måste det fortfarande vara någonting som verkar gå bra för dem. Så någon verkar ju handla kalendrarna trots att det är ganska små produkter. I lucka nummer 5. Också från Midnight Recovery ser deras Botanical Cleansing Oil. Och den här tycker jag är jättetrevlig, den löser upp smink jättefint och är ett första, jättefint första stegs rengöring. Men jag tycker att den kan göra lite ont i ögonen. Jag tycker inte alltid att den gör det, men när jag typ känner typ att mina ögon är lite känsliga, typ du vet man är väldigt trött eller bakfull eller vad det nu kan vara, och mina ögon generellt är lite mer slitna,
då tycker jag att den här kan svida lite i ögonen. Och det är väl för att den har lite så här, du vet, lavendelolja och sånt i sig som är en eterisk olja och kan irritera. Så när jag tycker att min hud redan är lite känslig så tycker jag också att den blir lite det. Med det sagt så tar den bort smink och sånt. Jättetrevligt och huden känns väldigt bra efteråt. Ja, det var 5 eller? 6 är rakt under så den behöver inte leta så länge efter, se. Nu ska vi se här. Sen har vi fått deras Super Multi Correction Cream. Och det här är en sån här, ni vet, om man vill ha en kräm som gör allting. Förstår du? Man kan inte riktigt bestämma vad man vill ha, men man vill ha allt. Den är alltså Visibly Firms, Lifts, Smooths, Boosts Radiance, Moisturizes, Evens Textured och Enhances Healthy Complexion. Så det är lyster, det är fukt, det är stärka barriären, det är you, if you want it, they have it. Och även det här är en 7 ml. Det är väldigt mycket kräm. Vi har 3 kräm. Kräm eller krim hittills. Bara ving, bara gång. Okej. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så har vi... Det här är från deras mansserie. Det här är deras Ultra Facial, eller det är inte deras mansserie vill jag säga. Men det här är väldigt, väldigt högt. Vad ska man säga? Fokuserad på att marknadsföras till män. Varav också den väldigt blåa och väldigt manliga kartongen eller förpackningen. Men det här är deras Ultra Facial som är min favoritserie. Oil Free Gel Cream. Och det här är en kräm som bara är gelformat och har inga oljor i sig. Och är bara fokuserad på fukt. Och det är då rekommenderat typ till en mer oljig hud, typ med stora porer och så. Och det är ju ofta, eller väldigt ofta så har den manliga manliga hudtexturen är oftast lite oljigare och hårdare än den kvinnliga. Och nu när jag säger detta så vet inte jag om detta stämmer förresten. Jag vill ta tillbaka det och säga att det är det som jag har lärt mig och har tagit med mig. Men jag vill säga att jag har faktiskt inget vetenskapligt belägg att det faktiskt stämmer. Någon som är hudterapeut och ser det här kanske kan svara på om det verkligen är så. Men någonting i mitt huvud säger att den manliga huden i regel är oljigare än den kvinnliga. Det finns ju såklart kvinnliga hudar som också är oljiga. Jaja, skitsamma, förlåt. Nu ska jag släppa det. Lucka nummer 8, det är en snögubbe. Och i snögubben så har vi deras Avocado Nourishing Hydrating Mask. Jag älskar ögonkrämen i den här. Och den här lilla masken kommer ju räcka till exakt en applikation typ på mig. Och mitt big ass forehead. Och det är alltså deras avokado hydrating mask som också har otroligt mycket chiasmör och så i sig. Så den är fet och rik och så. Bara 5 gram vet ni. Det är så fruktansvärt lite produkt. Tjup tjup vad lite. 9 har vi här nere i botten. Det är ju inte så stora produkter. Den här kalendern är inte jättebillig. I lucka nummer 9 så har vi i alla fall fått Ultra Facial Cleansen och Ultra Facial, hela den här serien som är vit, svart och lite lite röd som ni ser. Det är min favoritserie från Kiehl's och en av de bästa serierna som jag älskar att rekommendera och har gjort i många år. Om man är så här, jag vill ha någonting som är enkelt att använda, någonting som funkar bra, som är fint under smink och som funkar både kväll och morgon och så, så tycker jag att Ultra Facial-serien är jättebra. Det finns en kräm, eller jag älskar båda krämerna, det finns en kräm som är mer standard lotion och en som är mer tjock och rik och båda är fenomenala och den här cleansen är också superbra. I like. What do you like? I like. Lucka nummer 10. Vi ska se här om jag får ta hjälp av min lilla spateluring. I lucka nummer 10 så har vi vi har fått den här, brukar vi inte få. Det här är Ultra Facials och samma serie. Overnight Rehydrating Mask with 10,5% squalane. Så den här är nog bra, fet och härlig. Oj, kolla. Den här måste jag spara. Jag har aldrig testat den här. Oj vad fet och härlig den är. Smälter till en olja typ på huden. Oj. Okej. Love. Måste testa mer. Ska kanske testa i natt. Spännande. Älskar som sagt Ultra Facial-serien. Men jag har inte testat den innan. Så det var ju väldigt roligt tycker jag. Very nice, very nice. Bara bing, bara bong. 11 har vi här uppe. Och i 11 så är det något som glider omkring, det är ett litet miniserum igen. Och det var väldigt svårt att genomskinligt med gråtext på.
Det är deras Clearly Corrective Dark Spot Solution. Så det här måste vara deras då, nu ska vi se här. För jag kan inte läsa på den. Apply morning and night before your moisturizer. Maybe use as a spot treatment or over entire face. Det är alltså, den ska hjälpa till mot hyperpigmenteringar. Och så, spännande. Inte heller testat, jag har inte heller jättemycket problem med hyperpigmenteringar i ansiktet. Så det är ju spännande. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så har vi avocado eye cream. Ja, den här är jättebra. Och jag är jätteglad att vi fick den. Den här är verkligen absolut ljuvlig. Det här är deras Creamy Eye Treatment with Avocado. Och det är alltså en ganska fet ögonkräm. Och det här är 14 ml, så jag skulle vilja säga att det här är fullstorleken faktiskt. Det kanske säljs sin större, men det här är en jättebra storlek. Och jag älskar den här. Ska bli spännande, jag kanske ska testa den där lilla masken också. Men den här ögonkrämen är super duper trevlig. Kolla vilken sjukt fin lyster jag fick på min hand efter den där masken. Lucka nummer 13. I den så har vi en papperstest. Och herregud, du vet, papperstester i en så här, jag ska stoppa tillbaka den här, i en så här dyra länskalender. Det här är i alla fall deras retinol fast release wrinkle reducing night serum. Och då undrar jag, ett, vad ska vi göra med en retinol i en dag? Man behöver testa retinol väldigt väldigt länge. Det här är 2 ml och det är också powder här, det står det, som man tydligen ska blanda ihop. Shake to distribute contents, active by pressing on the front button. Ja, men ett pappersprov i en kalender. Det här trodde jag att vi hade gått ifrån Keys. För det här har vi diskuterat i Keys kalender tidigare år. Och jag trodde bara liksom att vi hade lämnat det här bakom oss. Jag tycker det är skittråkigt och ärligt talat, det får mig liksom inte vara så sugen på att öppna dem i framtiden liksom. Så det är tråkigt. Okej, 14. I lucka nummer 14 så har vi Ultra Facial Toner. Och jag älskar ju då som sagt Ultra Facial-serien. Och jag tycker att de, det är deras bästa serie. Jag vet inte om det är en av deras bästsäljande serier, jag tror det. Jag tänker bara anta det, men den är så härlig. Du vet, den har de tre första ingredienserna förutom vatten då, i glycerin, squalene. Ja, det är de tre första ingredienserna, water, glycerin och squalene. Och den här är en rinnig, härlig, ganska fet produkt som verkligen är ljuvlig nu på vintern. 15. Nu ska jag se om jag kan få ut min. I lucka nummer 15 så har vi en babys av deras Crème de Corps, som är deras vad heter det, kroppskräm. Och den här är också då väldigt liten, 30 ml liksom, för kroppen. Den här är också jätteljuvlig, ganska rik och härlig liksom. Jag tror kanske att ni kan se konsistensen. Den är liksom väldigt tjock och härlig liksom. Men det är fett lite med 30 ml alltså. Gud, jag har för mig typ att de här var lite bättre förra året. Eller ljuger jag för mig själv eller? Det är möjligt att jag ljuger för mig själv. 16. I 16 så har vi då deras Ultimate Strength handsalva. Och det här är en salva, så den är ännu fetare. Och om inte jag missminner mig så har den här nästan inget vatten i sig. Jag kanske har fel. Men det är i alla fall en otroligt fet handkräm som ska vara nice nu på vintern. Ser ni? Och den är också sån här, du vet, som bara ställer sig rakt upp liksom och åker in igen. Handsalva helt enkelt, 30 mil. Och jag blir som sagt glad av att få handkräm i år, för jag tycker vi har fått så himla lite. And I need to stack up. Vi tar också 17. Okej, 17 så har vi deras Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum i så mycket som 10 ml. Och den här retinolen har ju verkligen slått riktigt hårt på marknaden. Det är så mycket dermatologer som har rekommenderat det här. Det här är tydligen en extremt bra nybörjarretinol. Och retinol är en sån här produkt, du vet, du måste testa det i ganska många månader innan du kan säga helt säkert om din hud tycker om det och så vidare. Man måste fasa in det, man måste göra ganska mycket korrekt så. Och därför så har inte jag gett mig in och testa den här. Och jag har liksom redan en retinolfavorit, så jag... Åh, förlåt, klockan är sent när jag spelar in den här igen.
Nej men du vet, jag vet inte, jag älskar liksom inte att testa nya retinoler för jag tycker det är så svårt när man måste utvärdera över så otroligt lång tid. Och risken för bieffekter är ganska stor liksom. Men det har vi i alla fall The Retinol 18. Den är här. Där har vi fått Kiehl's Lip Balm, den får vi nästan alltid. Samma sak där som handkrämen, vi har fått väldigt lite läppbalsam i år. Och Kiehl's läppbalsam är fenomenalt bra, det är också en riktigt tjock vaselinig konsistens som sitter fint på, om du till exempel har på nätterna och vill att det ska ligga och mjukgöra och skydda läpparna väldigt länge, så kommer du tycka om den här. Jag har också en bettskena på nätterna, som ni kanske vet, och det gör att jag har lite öppen mun när jag sover, och därför så har jag väldigt torra läppar och jag behöver något som skyddar läpparna så att det inte blir så torrt när jag andas ut, och det här är ett sånt läppbalsam som är otroligt bra för det. 19 har vi också här nere. Oj, rycker in i kompisen över. I lucka nummer 19 så är det Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask. Och det här är en ganska hård djuprengörande ansiktsmask. Jag tycker inte att den passar till någon som är väldigt torr eller känslig. Den passar bättre för någon som har problem med porer, oljigar och så. Och det gäller liksom djuprengörande masker på det här sättet generellt. Och jag vet att den här är extremt poppis. Ni har säkert sett den många gånger. Men I cannot use it. Jag har inte heller något problem med sebumproduktion eller direkt orenheter och så. Exfolierar jag regelbundet så syns inte mina porer alls. Faktiskt. And I am blessed with that. Lucka nummer 20. Speciellt eftersom vi tydligen bryr oss så himla mycket om våra porer syns eller inte. I lucka nummer 20 så har vi 15 ml av deras Powerful Strength Line Reducing Koncentrat. Det är 12,5% vitamin C och hyaluronic acid. Och här har vi samma sak här igen då tyvärr, att jag inte kan använda vitamin C från Kiehl's. Alltså, alla älskar vitamin C men min hud gör inte det. Jag har som sagt några märken, Medikits till exempel, Sandy Rileys funkar också bra. Men det är typ it. Alltså det finns några sådana här riktigt dyra, ni vet, hudterapeutmärken, du vet, vi snackar 1500-1600 spänn för ett serum som också funkar givetvis, men alla andra typ funkar inte så bra på mig. Så jag har liksom valt att inte använda så himla mycket vitamin C. Jag kan i regel använda produkter som har lite vitamin C, något hörn, någon kräm och så. Men såna här vitamin C fokuserade produkter funkar i regel inte så bra för mig. 15 ml dock. Och det var väl nice. 21 så har vi Calendula Herbal Extract Toner. Och den är som sagt mer för normal till oljig hud eller combination skin. Men jag tycker att den här faktiskt är ganska trevlig. Jag har lite svårt för konsistensen eller hur den ser ut. Jag tycker att den ser ut som att den liksom är dålig. Det ser bara ut så, det är blommorna i som lämnar som en liten textur. Men den är väldigt härlig, den tillför mycket till huden utan att torka ut huden. Vilket jag tror att många tycker om. Ganska schysst storlek också. Inte det bästa, absolut inte, men definitivt inte dåligt. Lycka nummer 22. Åh, vi har fått en ganska stor. Det gör mig jätteglad. 28 ml av deras Ultra Facial Cream. Och det här tycker jag är Kiehl's bästa produkt. De har också den som är typ lotionig i konsistensen, är också absolut ljuvlig. Men i många år så har det här varit min absoluta favorit facial cream. Och jag använder som sagt väldigt lite från Kiehl's numera och jag vet inte varför. Jag har pratat om det i några år med kalendrarna så här. Men den här är, hela den här serien är absolut ljuvlig. Mwah! Älskar! Kul att det var just där vi fick en full storlek. Vi har två stycken luckor kvar. Jag ska se vad jag kan få ut. Det är en till snögubbe! I den här snögubben så är det deras Super Multicorrecting Eye Zone Treatment. Så det här är också då för att korrigera ögonområdet med mörkhet, rodnad och så, tror jag. Och det är som sagt ett serum. I don't know. I don't really care anymore. Jag gillar inte sådana här små bebis, så jag orkar liksom inte mer. Det är så jävla små förpackningar. Okej, halvstorlekar och så. Men nu vet att nej, det är för mycket pengar för sådana här kalender. För att jag ska kunna testa alla dessa små. Då tar jag hellre de här pengarna den här kalendern kostar. Och köper de produkterna som jag vill testa slash tycker om ifrån Kiehl's. Och sista luckan ifrån Kiehl's adventskalender 24 är alltså. Oh! Ifrån Calendula har vi också fått deras Deep Cleansing Foaming Face Wash. Och den här är på tok
för hård för min hud. Alltså jag är som sagt torr. Hur många gånger ska man prata om det i en video? Och den här är en sån här som verkligen löddrar, vet, och gör huden squeaky clean. Men återigen, säkerligen jättepopulär. Och här är ju jättekul för de som är lite oljigare att det finns mycket produkter här som ni kommer tycka om, helt klart. Och där hörni, har vi Kiehl's adventskalender 2023. Alltså det är lite same som det har varit i några år. Gillar man Kiehl's så kommer man att tycka om den. Vill man testa Kiehl's desperat så tycker jag också att du definitivt kan köpa den. Men utöver det så är det inget jättebra värde, utan jag hade hellre tagit pengarna och köpt det jag ville köpa på Kiehl's affären liksom, eller Kiehl's disken. Så det är det jag har att säga om det. Jag hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm inte bort att titta på mina andra typ 80 adventskalenderöppningar. För då blir jag mycket glad. Vi har fortfarande a long way to go. Tack för att ni gick idag. Så syns vi igen i min nästa video.